Varmt välkomna hit. Jag som hälsar välkommen heter Alf Lindermark och är direktförälder på Sigtunastiftelsen. Sigtunastiftelsen har en lång historia av att föra dialog kring tro och vetenskap på många olika sätt. De senaste tre åren, har vi kunnat göra det tillsammans med Teologiska institutionen i Uppsala och Svenska kyrkan inom ramen för ett projekt som kallas Kusanusprojektet. Det är ett projekt som har haft i syfte att förmedla inte minst naturvetenskaplig kunskap till de som är aktiva inom religiösa sammanhang. Men det är också ett projekt som har syftat till att lyfta dialogen till tro och vetenskap. Nu har vi några väldigt spännande timmar framför oss. Den som ska hålla i den här stunden, det är Sara. Och jag lämnar därmed ordet över till dig för att presentera resten av den här eftermiddagen. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Som det skulle.
Ja, jag har alltså skrivit en bok om det här om faktaresistens. Och jag tänkte börja säga ett par ord om vad det där är för någonting och hur filosofin kommer in här och hur det är kopplat till den här svåra frågan om sanning då. Jag pratar hellre om kunskapsresistens än faktaresistens. Och det gör jag för att det som pågår nu är att vi i vissa situationer slår ifrån oss saker som vi faktiskt vet. Tillgänglig kunskap. Det finns en väldigt massa fakta som vi människor aldrig kommer att få kunskap om. Fakta om avlägsna galaxer och hur det var att leva under antiken och så. Men det som pågår nu är ju inte att vi människor i största allmänhet har svårt att ta till oss fakta. Det är för högt nu, eller hur? Så ja, eller? Ja, det finns där. Okej, så. Jag högger ändå. Problemet är ju inte nu att det finns en massa fakta som människor aldrig kommer att få kunskap om, för det gör det. Vi är begränsade kognitivt. Det är mängder av saker vi aldrig kommer att kunna veta. Problemet är att det finns kunskap som människor slår ifrån sig i vissa situationer. Därför att, helt enkelt, för att känslorna slår till och förnuftet trycks bort. Nåväl, vad betyder då det att kunskap, att vi inte tar till oss kunskap? Då får man ställa sig frågan vad kunskap är. Och det har filosofer sedan Platon pratat om. För det första, för att ha kunskap om någonting, det finns tre komponenter som måste finnas med. Och de kommer alla att diskuteras här idag, tror jag. Den första komponenten är att man måste tro någonting om saken. Jag kan inte veta att solen skiner upp i Sigtuna om jag inte tror att solen skiner i Sigtuna. Så jag måste ha en övertygelse av något slag. Men för att det ska utgöra kunskap med en övertygelse så räcker det inte att jag tror det här, att jag tror det väldigt starkt. Utan det krävs också att min övertygelse är sann. Så jag måste på något sätt korrespondera med fakta, med hur världen är. Och för det tredje, jag kan inte veta att solen skiner i Sigtuna om det regnar i Sigtuna. Inte så konstigt. Och för det tredje, och det visste redan Platon, så krävs ytterligare en grej. För det är ju så att ibland gissar vi saker som faktiskt bara råkar vara sanna. Jag kan gissa att det finns 2 miljarder 417 barr på de här 10 tallarna här ute. Det var en dålig gissning. Men jag gissar det. Tänk om det är sant. Visste jag det då? Nej, det visste jag inte. Det var bara något jag drog till med. Så för att ha kunskap måste jag också ha någon slags grund, någon slags belägg, någon slags goda skäl. De här tre komponenterna måste finnas med. Och det som händer när vi blir kunskapsresistenta, det handlar om att vi slår ifrån oss evidens. Vi vill inte ta till oss den evidens som vi får till oss. Och det kan handla, och det gör vi inte så här största allmänhet. Jag menar, om jag vore kunskapsresistent och skulle ta mig från Stockholm till hit idag, då skulle jag bli överkörd. Det går liksom inte. Vi tar ju till oss kunskap hela tiden om vår omvärld och vad som sker. Det måste vi göra. Det är en evolutionär omöjlighet att ha kunskapsresistenta varelser. Men i vissa situationer slår vi ifrån oss kunskap. Och vilka är de situationerna? Jo, det är situationer när när känslorna går igång, men vi får väldigt starka känslor. Och det kan handla om, och det gäller vissa typer av övertygelser då. Övertygelser som är väldigt centrala för vilka vi är som människor. Det kan handla om sådana här fåfänga grejer. Som övertygelser om hur stor min publik är när jag installeras som president. Övertygelser om hur stark och vältränad jag är. Den typen av övertygelser. Om någon då kommer och säger att det var inte den största publiken någonsin, då kommer jag kanske att slå bak ut. Detta har hänt. Och säga, jo det var det visst det. Punkt och slut. Men det handlar inte bara om sådana här fåfänga grejer, utan det handlar också om övertygelser som är väsentliga för min grupp. Min känsla av identitet för vem jag är, för vem ideologiskt, kulturellt, politiskt. Så om jag har skapat Mjölkpartiet, det är mitt parti, jag lever för Mjölkpartiet och vårt centrala budskap är att mjölk är nyttigt. Då kommer forskarna att berätta, ja vi trodde det rätt länge men det visar sig nu att mjölk är inte alls nyttigt. Då kommer jag att slå ifrån med den evidensen som forskarna kommer. För att hålla fast vid det. Ibland är det viktigare för oss att tro saker som är viktiga för gruppen, att hålla med andra människor än att tro det som är sant. Det där är mekanismerna, det där är psykologiska mekanismer som vi har haft med sedan forntiden. Om man sätter ihop de mekanismerna med den
nya splittrade mediesituation som vi har idag, så får man en ganska giftig brygd. För vi får ju en situation, vi har till exempel alla en tendens att vilja bekräfta det vi redan tror. Vi får ju en situation där man kan göra det. Tror man att jorden är platt, det är bara att gå ut och hitta The Flat Earth Society, deras senaste snygga video, den är helt fantastisk, för att se att jorden är platt. Vi kan hitta bekräftelse på nästan vad som helst nu på nätet. Och det finns naturligtvis enormt mycket desinformation och den samverkar med de här kognitiva mekanismerna på ett farligt sätt. För när jag väl har tagit till mig någonting som är falskt och tror det falska, då är det väldigt svårt att rätta. Särskilt om det är en övertygelse som är viktig för mig som person. Då kommer jag slå bak ut när medierna kommer och säger nej, men det där var fel, det där var en lögn, det där var inte rätt. Så då är det lite för sent. Det är det som pågår nu. Kognitiva mekanismer som slår slint, nytt medieklimat, kopplat också till polarisering, polariserat samhälle där känslotonerna blir väldigt höga och man blir väldigt arg väldigt lätt. Då går de här mekanismerna igång mer. Vilken roll spelar det här så kallade postmoderna diskursen i det här? Det är en fråga som dyker upp ibland som jag tror vi kommer komma till idag. Den här idén att ja, men det finns inte någon objektiv sanning, det handlar bara om olika perspektiv. Jag vet inte, det är ingen som vet, man kan kvantifiera exakt vilken roll det här har spelat. Vad vi vet är att det lägger naturligtvis, den här typen av påstående lägger rökridåer för auktoritära ledare som Trump. Så när han säger att så här är det och alla andra säger så där är det inte, då kommer hans anhängare som Steve Bannon, som är en högerextrem anhängare till Trump, gå in och säga ja, men presidenterna lägger bara fram andra perspektiv, alternativa fakta. Det lägger rökridåer. Jag tror också att det finns, jag vet att det finns högerextrema grupper i USA som har utnyttjat postmoderna sättet att prata väldigt medvetet för att underminera de som ställer krav på sanning och evidens. Så det där finns med, har utnyttjats. Putins närmaste man har sina rötter i postmodern litteratur och använder sig av postmodern strategi för desinformation, för rysk desinformation. Som går ut på att bombardera människor med så många olika perspektiv som möjligt så man inte vet vad man ska tro och ge upp sin egen tankeförmåga. Så jag tror jag slutar där, jag tror det finns mycket mer att säga om det här. Tusen tack, Sabina. När jag i början på januari 1999 stod beredd att tåga in i procession för att i Storkyrkan vigas till präst, viskade min mentor i örat på mig: det är inte för sent att ångra sig. Att höra något sånt just innan man ska få biskopens välsignelse hade för många säkerligen varit omstörtande, eller i alla fall mycket opassande. Men för mig var en bekräftelse på att åtminstone någon på djupet förstod den vånda jag personligen stod inför. Vill jag verkligen detta? Är jag beredd att underkasta mig alla de förutfattade meningar och märkliga idéer som finns om vad en präst ska vara och tycka och tro? Kan jag, som ständigt ifrågasätter, kritiskt granskar och tvivlar på absoluta sanningar, med heder i behåll representera denna traditionstyngda institution? Med åren har jag utvecklat ett ganska pragmatiskt förhållningssätt till mitt yrke. Jag tror nämligen att en kultur behöver riter, symboler, texter, ord, handlingar och andra uttryck som pekar hän mot, ger struktur åt och försöker, bland många andra uttryckssätt, gestalta vad det innebär att vara människa. Att med dessa märkliga, symbolladdade och på många sätt omoderna religiösa arbetsredskap påminna om livets paradoxer. Det stora i det lilla och det lilla i det stora. Somebody's got to do that job, som en till mig närstående person säger. Ja, ett samhälle behöver platser, tror jag, där vi får komma och rikta vårt sökande efter vad som kan bära trots allt. I en tillvaro där få säkra svar finns att få. Den kreativa storheten med jobbet som präst är just att utifrån en viss bestämd tradition, grundad i en viss historisk berättelse, formulerad i vissa bestämda bekännelser, böner och uttryckssätt, tolka denna förmedlade kristna tradition i samklang med den mänskliga erfarenheten. Ingen kan leva livet åt någon annan. Och därför har varje människa rätt till sin egen livsberättelse, där ingen tolkning blir en andra lik. Det betyder inte att alla tolkningar av den kristna traditionen är lika bra.
eller att de bibliska texterna kan tolkas lite hur som helst. Våra tolkningar måste ta hänsyn till de faktiska berättelser vi har att göra med, men kan inte fungera befriande i meningen beröra de djupare skikten inom oss om dessa berättelser inte speglas i det nuvarande i relation till det vi vet om världen, vad vi vill med världen och vad vi inte vill med världen. Prästens uppdrag är att utifrån en viss bestämd tradition förkunna det som kallas för evangelium. Men om den förkunnelsen blir inlåst i absoluta församtalanden och snäva tolkningsramar förloras det så kallade glada budskapet. Kyrkan anklagas ibland från vissa håll för att vara identitetslös, grumlig och sakna konturer. Men enligt min uppfattning är den stora utmaningen att utifrån de liv vi lever i relation till oss själva, våra medmänniskor och omvärlden, som många gånger är just grumliga, prövande och sökande, försöka hitta ett språk som på något sätt fångar in dessa erfarenheter. Och det kräver mer än fluff och slätstrukenhet. Anklagelsen om relativism är därför på ett sätt en komplimang, menar jag. Då att relatera de kristna berättelserna till samtidens prövningar och i synnerhet vår tids snabba förändringar på alla plan verkligen kräver stor ansträngning. Att vara präst i en kultur där de kristna tolkningsramarna inte är givna är med andra ord ett yrke som är allt annat än flummigt. Dovan sagda upplever jag inte utslag för en kyrkas desperata famlade i en så kallad postkristen tid, där den kristna religionens inflytande över människors dagliga liv har minskat betydligt och prästen förtvivlat försöker anpassa sig till det sekulära språket. Det talas inte särskilt ofta om att oron för förvanskade tolkningar och en kyrka i förfall inte är något nytt. Den 2000-åriga kristna traditionen är mycket mer komplex och problematisk än att hävda ett tvärsäkert det var bättre förr. Och att kyrkan i det sekulära samhället i sin nuvarande svenskkyrkliga form håller på att kollapsa. Den kristna traditionen har nämligen alltid förändrats i förhållande till omgivande omständigheter och tolkats utifrån de behov som finns i det nuvarande. Förvisso öppnades efter upplysningen dörrarna på vidare gavel till att ifrågasätta kyrkans auktoritet och en bokstavlig läsning av de bibliska texterna. Men sökandet efter en djupare och hållbar betydelse av den kristna traditionen i förhållande till de erfarenheter, kunskaper och omständigheter som råder just nu är inget nytt. Tvärtom är det, skulle jag vilja säga, det som har gjort att den kristna traditionen har överlevt. Den största utmaningen erfar jag nog inte vara det så kallade gapet i kyrkbänken, utan det gap som föreligger mellan den, vad jag ibland upplever vara den generella föreställningen om prästen och det faktum att kyrkans präster är akademiskt skolade teologer som har till uppgift att kritiskt granska sin egen tradition. Den dialog med och öppenhet inför andra sätt att tänka är en självklarhet. Något av poängen med teologi kan kanske sägas vara att inifrån den kristna traditionen med dess språk, texter och uttolkningar ta tillvara den enorma palett av tänkande, filosoferande och sökande som alltid funnits i kyrkans historia. Och med den paletten i hand, tillsammans med andra, försöka måla fram en rimlig och något mer begriplig förståelse av den tid vi lever i. Tack. Stort tack. Det är spännande. Ja, oj, nu hör ni mig. Det ställdes två stycken frågor här i början av Sara. Det ena var om vad som helst kan vara sant, och det kan man ju svara enkelt nej på. Och sanningsbegreppet i kris, och det kan man svara ja på. Nu är frågan då vad ordet sant egentligen innebär. Och här kanske man kan på många sätt göra det lite svårt för sig. Det är klart att det skiljer mellan olika områden, olika typer av frågeställningar. Just att göra den åtskillnaden, den är oerhört viktig. Men om jag kommer in mer på det område som jag själv då sysslar med som fysiker, så är för mig sanningsbegreppet någonting ganska enkelt. I och för sig då sägs det då inom vetenskapen då att man bara kan falsifiera teorier, aldrig bevisa att någonting är sant. Det blir ett ganska begränsat
begränsat sätt att använda uttrycket just sant som gör att man lätt kan lägga ut dimridåer och trassla till det för sig. Inom den typ av vetenskap som jag verkar så finns det verkligen skäl att tala om sanning. Det är sant att jorden är rund och inte platt. Det finns goda förutsättningar att vi kan också belägga många andra saker som om vårt universum och hur det ser ut i materiens innersta. Man söker verkligen någonting som kan liknas vid en sanning i ordets vardagliga bemärkelse. Så att jag har inget som helst problem med att använda det ordet, även om jag ständigt måste lägga in reservationer för att man kan ha fel, att man saknade den kunskap som man trodde att man hade. Och man måste också hela tiden vara beredd att ompröva. Här kommer man ju då in på en motsägelse som finns inom vetenskapen som kan vara problematisk och missförstås. Å ena sidan så måste man ändå framhålla den vetenskapliga auktoriteten. Auktoriteten i att kunna bygga på mångårig forskning. Många människor som tillsammans har tagit fram de här starka beläggen. Åtskillig tankeverksamhet som har gått åt på att forma den bild av världen vi har. Det ligger en styrka, det ligger en auktoritet i det där som man inte bara kan kasta bort i någon slags demokratisk tanke på att allt kan vara sant och allting kan ifrågasättas. Det finns en auktoritet som man måste vara beredd att också tro på i någon mening. Motsägelsen är då att vetenskapen till sin natur ska vara just ifrågasättande. Det vill säga att den kan också ifrågasätta sin egen auktoritet. Att om det kommer nya belägg som visar att de gamla argumenten var felaktiga så måste man också ändra ståndpunkt. Och just den där kontrasten då mellan den auktoriteten och det ständiga ifrågasättandet, det är någonting som många gånger leder till en förvirring. Om man nu tittar på skolan så har den ju utvecklats från att vara dominerad av auktoriteter till att nu istället då slå över till en annan sida, till just det här ifrågasättandet. Vilket gör att man i slutänden också ifrågasätter i vad mån det finns någonting som är sant överhuvudtaget. Jag var på en lärardag igår och pratade om just den här typen utav frågor, men i det fallet var det lärare på låg- och mellanstadiet. Och även där är förstås just då sanningsbegreppet och hur man ska förhålla sig till sin undervisning och innehållet i undervisning och inte minst naturvetenskapen, en fråga som är aktuell, alltså redan på den nivån. Det var en väldigt intressant diskussion och jag kände också att jag fick en hel del stöd för min uppfattning då att man faktiskt måste, om det är så att en elev håller någon, har en åsikt, en övertygelse som faktiskt är felaktig, att det också måste påpekas. Det är frågor som ofta kommer upp i samband med religiösa övertygelser. Men är det så att det finns någon som då kommer med ett argument, ett påstående om någonting och det här är fel, så måste en lärare också våga ta den fighten i det läget. Det var min argumentation, även om det här förstås också måste göras med en känslighet också och en medvetenhet om de omständigheter som kan finnas kring. Resonemanget, det handlar ändå lite grann om just den här svårigheten också som lärare att kunna göra det, att faktiskt bli hörd och lyssnad på. Och det oerhört intressanta var att en lärare i publiken som hade slöja kom fram till mig efteråt och berättade om sina erfarenheter. Hon jämförde med hur det var att undervisa i skola i Irak och i Sverige. Och det var väldigt intressanta som hon påpekade då att hon upplevde sin gärning som lärare, alltså just i det här specifika fallet att försöka komma till rätta med övertygelser som faktiskt inte har en vetenskaplig grund, inklusive det som kan påverkas utav religion. Hon upplevde det vara svårare i Sverige att göra det än vad hon hade upplevt hemma i Irak, just därför att hon nu saknade auktoriteten. Det var lättare för henne i Irak att föra ett vetenskapligt resonemang och få en förståelse. Därför att eleverna och föräldrarna faktiskt brydde sig i vad hon sa. Medan i Sverige så
uppfattade hon att det inte alls fungerade på samma sätt. Jag tycker att det är en ganska intressant iakttagelse och någonting som illustrerar då de svårigheter som vi har just när vi försöker föra den vetenskapliga diskussionen, att visa på beläggen att detta ifrågasättande som faktiskt är så sunt och någonting som vi också ska vara stolta över att vi också kan förmedla till elever. Detta ifrågasättande som är på många sätt själva vetenskapens natur, att det också att det kan gå för långt, att det måste kombineras med en förståelse för ämnets natur och också en insikt om att vetenskapen är både auktoritär och demokratisk på ett skenbart paradoxalt sätt, det vill säga den som vill skaffa sig en egen auktoritet på vad för grunder det nu vara månde gör klokt i att försöka bryta ner, att ifrågasätta vetenskapen. Och det är just det som händer då i USA. Medan vetenskapen i sig, denna auktoritet som man då kan vilja skjuta på, i själva verket är djupt demokratisk. Därför att det här sanningsbegreppet, den här sanningen nu som jag har försökt att peka mot, den bryr sig inte om mänskliga auktoriteter eller hierarkier. Det spelar ingen roll vad den välkände professorn, den etablerade forskaren säger, om den unge doktoranden kommer och visar att det faktiskt är alldeles fel. Tackar. Ja, mycket trevligt att få vara del i den här diskussionen. Jag tänkte att göra några noteringar här. Jag tror att det är riktigt att tänka sig att det är vissa förändringar som sker i samhället idag, i vad jag skulle kalla för folklig epistemologi eller folklig kunskapssyn. Och i viss mån kan man kanske säga att det också finns en förändring i akademisk epistemologi inom delar av humaniora och samhällsvetenskapen. Och det vad jag tänker bara på när jag pratar om den folkliga epistemologin, det är helt enkelt människors kanske oreflekterade syn på kunskap och sanning, men som man ändå förutsätter genom språkbruk och det sätt man uttrycker sig på. En filosof som heter Thomas Nagel har sagt så här att the relativistic qualifier for me or for us has become almost a reflex today. Qualifier är kanske ett svårt ord att översätta på svenska, man har försökt inte översätta det där, men den relativistiska kvalificeringen för mig eller för oss har kommit att bli nästan en reflex idag. De här relativiserande eller relativistiska tendenserna framskymtar när frågor som vi ställer inte är det sant, är det rationellt, är det rätt? Utan vi frågar vems sanning, vilken rationalitet, rätt och fel, för vem då? Och den typen av språkbruk är vanligare idag än tidigare. Och Åsa var inne lite grann på det här med postmodernitet, för det kan man fundera över vilka växlar man ska dra på det. Men ett sätt att säga, får ni väl se om ni tycker att ni lever i den tillståndet eller inte, men det är att säga så här, vi lever i ett postmodernt tillstånd om vi ser oss själva som väsentligen fångade i våra egna konstruktioner och perspektiv och allvarligt, mer eller mindre allvarligt, betvivlar förnuftets allmängiltighet och sanningens universaliseringsbarhet. Vi har den närmare. Okej. Precis. Men om det är så att det sker någonting i den här folkliga epistemologin, det sker någon slags förändring, vad är orsakerna till det? Är det någon skillnad idag från hur det var tidigare och så? Det finns en ganska intressant sociolog som heter Peter Berger som har funderat lite grann över det här med varför relativistiska tendenser eller attityder breder ut sig. Och han vill återföra det hela på att det som kännetecknar vår kultursituation idag är just en enorm mångfald. Vi lever i en pluralistisk kultursituation där vi lever granne och har en bra relation till människor. Ser på världen på ett helt annat sätt än vi själva gör.
gör. Som säger så här: den pluralistiska situationen relativiserar de konkurrerande tros- och värderingssystemen och tar bort deras tagen för givet. Ingen livsåskådning verkar oundviklig. Nästan allting kan, tycks det så självklart idag, betvivlas eller förstås utifrån ett annat perspektiv än det egna. Det verkar inte finnas några absoluta sanningar längre. Berger menar att den samtida kulturen verkar befinna sig fångad mellan två till synes motsatta krafter. En som driver kulturen mot relativism. Synsättet att det inte finns några absoluta sanningar i vare sig vetenskap, religion, moral eller någon annanstans. Den andra driver mot olika former av absolutism, mot religiös fundamentalism, mot scientism, mot absoluta former av nationalism eller sekularism. Men han tänker sig att de här två fenomenen, både absolutismen och fundamentalismen, eller fundamentalismen, egentligen är uttryck för att vi lever i en ny kultursituation. Om detta är sant eller inte vet inte jag är filosof. Men det är intressant att fundera över, är det så att det faktum att vi lever nära varandra och gestaltar världen på väldigt många olika sätt, att det hjälper till att relativisera det hela? Så det var den ena biten jag tänkte säga, någonting om att situationen kanske är lite annorlunda idag. Och det har inte med Trump att göra, utan det är strömningar som, så här, som går mycket djupare än så. Men samtidigt som det här sker så tror jag också att det sker en förändrad syn på vetenskapen. En forskare som jag jobbar ihop med som heter Stephen Fuller, han pratar om att vetenskapen idag går igenom en liknande reformation som kristendomen gick igenom på 1500-talet. Och poängen är följande, det är inte att man tar vetenskapen inte på allvar, utan man tar den på mycket stort allvar, men man tar den mer personligt. Allmänheten uppvisar en större beredskap att själva försöka förstå vetenskapliga upptäckter, oavsett vad de vetenskapliga etablissemanget eller det prästerskapet, om man tänker på reformationen här, anser vara den ortodoxa tolkningen av det här resultatet. Ifrågasättandet av den tolkning forskarna själva gör av sina upptäckter riktar sig inte nödvändigt mot vetenskapen själv och ska därmed inte automatiskt ses som ett uttryck för en antivetenskaplig eller antiförnuftig hållning. Snarare verkar det vara mer en fråga om att se forskarna också som människor och uppmärksamma svårigheterna med, om inte omöjligheten av, att vara expert utan att också vara aktivist och advokat. Speciellt när forskningen rör frågor som har direkt bäring på hur vi ska leva våra liv. En sådan förändrat förhållningssätt mot vetenskapen understöd som människors möjligheter att när som helst via internet få tillgång till nästan hela lagret av vetenskapliga upptäckter och teorier. Vetenskapen tycks idag genomgå en anpassning, en reformation, en customization på ett liknande sätt som kristendomen i väst gick igenom på 1500-talet. Och det är jobbigt för dagens prästerskap att ta in, alltså naturvetare och andra. Men det kanske inte i första hand är en kunskapskris vi står inför, utan vi står inför en auktoritetskris. Att den yttersta auktoriteten idag blir den enskilda individen själv. Och det är en slags förändring, som en förlängning av de tankar som var under reformationen fram till idag. Och det innebär inte bums att man var mot kristendomen i reformationen, eller att man är mot naturvetenskapen idag. Tackar. Oerhört intressant. Det verkar som att vi kanske kan dra slutsatsen att det finns då flera lager av orsaker på något sätt i den situation vi ser idag. Om du är i en ny situation som vi tycks vara i stort överens om. Så dels har vi de ganska psykiska och de kognitiva skevheter som där gör det svårt för oss att hantera sanningsfrågor. Dels har vi en ny digital verklighet i splittrat medielandskap. En mediedramaturgi kanske också som premierar känslosamhet och hetsdebatt. Jag tror det. Eller? Nej, det är så grönt. Ja, var det så? Ja, men nej. Ja, det är sådär. Men så verkar det ju också som att just det här tankeparadigmet, som man kallar det så, där sanningen relativiseras, har en stor betydelse
för hur det sker. Så låt oss gå lite mer direkt på det temat då. Och det som är intressant med många av de här tankeströmningarna inom det man skulle kunna kalla relativism, det är ju att det finns en sorts demokratisk ambition i grunden. Jag har snuddat vid det lite grann redan, ett rättvisepatos. Det handlar om att uppvärdera erfarenheter från grupper som har varit förtryckta och undertryckta. Och det handlar ofta, eller det i alla fall omtalas ofta som kritik av makten eller normen eller eliten i samhället. Men frågan är, hur väl fungerar det här egentligen? Om nu målet är just social rättvisa, kan man nå detta genom att på något sätt relativisera kunskap och förnuft? För grundtanken här är ju att det finns inget objektivt förnuft, så det finns inget sann kunskap. Det som finns är olika gruppers perspektiv och hierarkiska relationer mellan grupper. Och det gör ju att när man lägger fram ett anspråk på sanning så kan det tolkas egentligen mer som en form av maktutövning. Jag skulle vilja höra er reflektera lite närmare över det här. Är det så att det här kommer att leda till en mer rättvis värld i någon mening om vi tänker mer på det här sättet? Åsa? Nej. Nej, men alltså det som historikern Timothy Snyder har sagt är tvärtom. Postsanning är pre-fascism. Jag vill säga, ja, men det är just det, därför att auktoritära regimers första mål, så att säga, det är att ta död på sanningen. Därför att sanningen utgör en väldigt besvärlig komponent. Filosofen Hannah Arendt har sagt att auktoritära regimer fruktar sanningen för att det är en makt de inte kan ha monopol på. Och det är därför i USA nu, den bok som ligger högst upp på bestsellerlistan bredvid Timothy Snyder är George Orwells 1984 då. Det är inte en tillfällighet, man är väldigt, väldigt rädda för det som pågår nu. Men låt mig säga två saker om det här lite mer så här då. För det första två ord om sanningsbegreppet här. Sanning är en egenskap hos våra påståenden eller våra övertygelser om världen då. Och det är så att vad det gäller de allra flesta påståenden så är de objektivt sanna eller falska, som om solen skiner eller om jorden är rund och allt det där. Att de är objektivt sanna eller falska betyder att de är sanna oberoende av vad jag eller av ni eller av hela världen tror om saken. Inte alla påståenden är av det slaget. När jag säger broccoli är gott har jag inte sagt något som är sant eller falskt i någon objektiv bemärkelse. Det är inte sant eller falskt alls, jag har bara ett uttryck för mitt tyckande då. Så den här objektiva sanningen då, den är viktig att komma ihåg, och då kan man vara lite orolig för det som Ulf var inne på, som är lite någon slags paradox, eller hur du beskrev det, att men samtidigt ska vi verkligen tro på objektiva sanningar, vi ska ju ifrågasätta allting och sådär. Och då brukar jag säga det att det är precis just så det hänger ihop. Det är just därför att sanningen är objektiv, för att det är bortom, det avgörs inte av vad vi tror om saken, som vi hela tiden måste ifrågasätta, söka vidare, inte stanna upp, inte vara nöjda med oss själva. Det finns alltid ett potentiellt glapp mellan sanningen och våra övertygelser och de grunder vi har, vår evidens, våra experiment. Och det ska vi vara öppna för. Så jag brukar säga det att tro på objektiv sanning, det är antidogmatismens grundbult. Men sen finns det en sak med det här som är väldigt viktig också. Det här talet om olika perspektiv. Och då är det här som Mikael var inne på. Det är klart att i vår globala värld, så vi vet ju så mycket mer om andra människor och andra kulturer och andra. Och det är naturligtvis helt legitimt. Vi ska ta in så mycket vi kan av det. Inte därför att det handlar om att sanningen inte är objektiv, utan för att vi får mer kunskap då. Vi får mer kunskap om hur kvinnor har haft det genom historien. Hur kolonialmakter har missbrukat sin makt och så vidare. Den kunskapen ska vi få nu när vi kan ta in de här förtryckta gruppernas perspektiv också. Men det handlar inte om att relativisera sanning. Det handlar om att få mer objektiv kunskap. Tack. Sabina, du sa att anklagelsen om relativism som riktas mot Svenska kyrkan är närmast en komplimang. Kan du utveckla det i ljuset av det vi har sagt här? Ja, nej, men jag tänker att apropå det som har sagts, för jag tycker att det är så
grund och botten, jag tänker också utifrån den forskning som jag bedriver, där jag jämför den kristna traditionsutbildningen med ett närmast socialekologiskt system. Det vill säga ett antal komponenter som ska samverka för en gemensam målsättning. Och där jag utifrån begreppet resiliens, resilience, frågar mig, vad är en resilient kristna traditionsutbildning som kan härbärgera alla de ständigt nya tolkningar som den utsätts för idag? Och där står jag nu och liksom funderar mycket kring vad är den kristna traditionens målsättning? Alltså vad kan sägas vara liksom kärnan i kristen tro? Och eftersom vi lever i en tid som vi har sagt allihopa med mångfald, liksom, sanningsanspråk överallt, så krävs det än mer ansvar att liksom kritiskt granska dessa påståenden för att kunna värdera vad fungerar inte, eller om jag använder det begreppet som Gustav Wingman använde, ett fungerande evangelium, liksom, vad är ett fungerande evangelium som på något sätt, om nu målet är social rättvisa som du sa, eller vad det nu kan vara, för att i grund och botten försöka skapa en så bra värld som möjligt för oss människor att leva i, och där kan inte vilka sanningar som helst fungera, vi kan inte tolka Bibeln hur vi vill, liksom. För det kan leda till otroligt destruktiva förhållningssätt gentemot våra människor. Det finns ju många exempel på det som helst. Därför är det oerhört viktigt med vissa, till exempel inom bibelvetenskapen, inte bibelvetenskap, för att liksom veta när skrevs de här texterna, utav vilket sammanhang och varför, vilken målgrupp. Det är oerhört viktigt att ta det på allvar, där man inte bara kan liksom hänföra till att så känner jag, så tycker jag, så har vi alltid gjort, utan det krävs. Liksom vi hela tiden kontinuerligt måste granska vårt lagsystem så att det passar, anpassas efter den tid vi lever i, så kräver bibeltolkningen och de religiösa traditionerna också liksom ett ansvar för det måttet. Det är så jag menar, att än mer ta på allvar den mångfald som också den kristna traditionen, som en del av den här kulturen vi lever i idag, utsätts för. Men när man börjar då se att Svenska kyrkan rymmer väldigt många olika perspektiv och också uppfattningar om sanningen. Kanske både vad som ska räknas som sanningspåståenden och hur hållbara de är, bokstavliga eller symboliska och så vidare. Jag funderar på, tror du att det här är en sorts process som man befinner sig i? Är det någonting sånt du menar, att teologin är en ständig förändring? Där man till sist kommer att nå en större kanske enhetlighet och tydlighet? Eller tänker du att allting är som det ska? Det är så här är levande kyrka, där det är faktiskt sak på diskussion. Ja, alltså, som jag sa, den kristna traditionen har alltid förändrats. Det här är ingenting. Nu är inte jag någon kyrkohistoriker eller det, men från det jag vet om den kristna traditionen, redan på 300-talet så ifrågasatte man vid kyrkomötet i Nicea hur mycket Gud, hur mycket människa var Jesus Kristus. De här diskussionerna har ju det är ingenting nytt i sig. Sen lever vi i en tid med snabba förändringar och möjligheter till kommunikation på ett sätt som är helt nytt. Så det är klart, den biten är ny. Men frågan är det ett ideal att nå större enhetlighet inom kyrkan, eller är det? Ja, men kan vi inte expandera den frågan till hela vårt samhälle i så fall? Jag tänker så här, jag vill leva i en värld av en mångfald uppfattningar där jag kan växa och nu, om vi säger med Svenska kyrkan, där vi kan växa i förhållande i relation till andra människors uppfattningar och lära oss. Och när vi går in i konversation med någon annan, faktiskt vara beredda på att den jag pratar med kan ha rätt, så att säga. Att en sån värld vill jag leva i, där jag får stöta och blöta mina uppfattningar och förhållningssätt till världen med andra människor, annars kan man inte växa som människa. Sen kommer vi onekligen stöta på åsikter som kan vara till och med motbjudande och så. Som ställer krav på oss själva att ta ansvar, det civila ansvar, men det är ju hela tiden någonting som det finns liksom inga, det är någonting vi får leva i varje dag, så att säga. Jag vet att jag låter lite sväva när jag svarar, men jag vill leva i en värld där vi har många uppfattningar, och jag tror att det har vi alltid gjort, så att vi alla skulle vara eniga. Jag kan inte ens se hur det, alltså den här enheten kyrka som vi talar om, det är för mig snarare en fråga om att vi strävar ständigt frågar oss, vad är målsättningen för kyrkan? Så det är klart att det kan uttryckas på många olika sätt.
Men att tycka likadant i allt, det ser jag inte som något ideal. Om jag inte svarar på det. Okej. Kan vi återvända lite till det här med sociala konstruktioner då? Mikael, finns det inte några sådana? Jo, det tror jag att det finns. Men det man kanske behöver tänka över är att det kan vara skillnad mellan, man skulle kunna säga, den ontologi som berör naturliga fenomen och den som berör sociala fenomen. Alltså det är ganska, utan att vi alltid tänker så mycket på det, så vi måste ju inse att det finns, att sociala fakta skiljer sig från naturliga fakta till exempel. Så när vi säger att svenska valutan i Sverige idag är kronor, så är det ju uttryck för en social konstruktion. Men det är ju samtidigt ett socialt faktum, och samtidigt så kan det vara sant eller falskt. Det är på det sättet. Va? Så jag tror att man också, alltså, på det sättet kan man behöva fördjupa sig och tänka lite grann kring, har man en form av social konstruktivism som menar att hela verkligheten är en konstruktion? Eller tänker man sig att vissa delar åtminstone är tydligare socialt konstruerade än andra? Och det behöver inte påverka vad som faktiskt riktigt är. Det kan göra att i vissa, när det gäller vissa sociala, bara vissa, men när det gäller vissa sociala konstruktioner, så kan vi relativt enkelt ändra fakta. Alltså i den mån att om vi bums vill ha euro i Sverige som valuta, så kan vi ändra, så att säga, den sociala verkligheten. Men det tar inte bort det faktum att innan dess så var det faktiskt så att svenska kronan var valutan som gällde i Sverige. Och det här kan vara lite svårt att liksom, det är en intressant filosofisk fråga hur man ska tänka sig den sociala och naturliga ontologin förhåller sig till varandra. Så du menar att vi behöver diskutera egentligen var de där gränserna går, så att säga? Och ja. Vilka fenomen som kan ses med dem över? Ja, och det är klart att vi måste kunna omstruka, om vi har, och där finns det kanske en viss form av kraft ändå i relativismen och så. Om man uppfattar relativismen som ett uttryck för att man vill ifrågasätta saker som har varit tagna för givet, så att säga, att man vill egentligen strukturera om världen på olika sätt och vis. Så där finns det en viss kraft. Sen är jag egentligen av samma uppfattning som några andra i den här panelen. Att jag tror att om man benar upp vad man menar med sanning, då löser vi de här sakerna, så att säga. Så jag tror att ofta blandar man ihop att man säger att det finns massa olika sanningar. Men egentligen så menar man att folk uttrycker olika sanningsanspråk. Det är bara att vi inte säger det. Så jag tror att det går att bena upp. Men jag tror att det faktum att vi lever i en otroligt mycket mer pluralistisk värld, och också i kunskapsteoretiskt avseende mer egoistisk värld, vi tittar inte på auktoriteter riktigt på samma självklara sätt som vi gjorde förut. Och det gäller naturvetenskapen också. Jag menar, när jag går till läkaren och ska... När jag går till läkaren, så är det inte att jag respekterar läkaren. På samma sätt som man kanske kunde respektera en präst, vet jag. Men när jag där, då diskuterar man, så här står det ju på internet, då står det ju så här. Och har du tänkt på de här sakerna? Och vi går in i en slags diskussion som är jobbig. Och det är ju, jag tror att det är att det förskjuter den epistemiska auktoriteten mer mot mig. Det är den epistemiska individualisering som vi ser. Flera olika saker. Det ena är just det här med den här diskussionen, allmänna diskussionen om sanning, tycker jag egentligen blir ganska meningslös. Därför att det är så olika inom olika fält. Du var inne på det också, men ofta vill den här diskussionen liksom dras till någonting allmängiltigt som blir i grund och botten meningslöst. Det är väl självklart att det är en skillnad på vad man gjorde, den är platt eller inte, eller om vi har euro eller kronor. Vi har ett val att byta mellan det ena eller det andra. Det är liksom inte där själva frågan, liksom det djupa problemen ligger, tycker jag ändå. Men det som jag skulle vilja verkligen replikera på, det var den här reformationen av vetenskapen som du pratade om, som det tycker låter fullkomligt helt snurr egentligen. Ja, men det är naturligtvis så att liksom, vetenskap kan bedrivas på ett dåligt sätt eller bra sätt. Man kan ha olika bra metodik och så vidare. Det är möjligt att det du beskriver är ett fenomen, en korrekt beskrivning av ett fenomen som är på gång, som är alldeles oerhört allvarligt. Det går inte att relativisera det och säga att nu är vi på väg mot ett annat sätt att se på vetenskapen, som nu kanske i grund och botten kanske blir någon form av förbättring. Det tror jag inte alls på, utan själva verket så är det ett grundskott mot hela liksom, civilisationen mer eller mindre. Vad det handlar om är att man
bryter ner samarbete och kollektiva ansträngningar till att det är liksom individens rätt hela tiden, inklusive sanningen. Det du beskriver, det är i själva verket den här individualiseringen av sanningsbegreppet som är det som vi nu sitter här och faktiskt jag och tror en eller annan till här faktiskt förfasar oss över. Så att det går liksom inte att relativisera det. Om vi sen ser hur vetenskapen de facto bedrivs, inte minst då fysiken, så är det alltså en kollektiv ansträngning. Vi kan ta årets Nobelpris då med LIGO, den här gravitationsvågorna. Nu är det några personer då som belönas för det här, men i grund och botten handlar det om en kollektiv ansträngning. Tusentals forskare inom det här projektet har arbetat tillsammans för att uppnå det här. Det är en del av en civilisationsomfattande ansträngning för att försöka nå fram till det som vi på något sätt ändå vill formulera och kalla för sanning. Att försöka att bryta ner det på individnivå, att låta var och en på något sätt att konstruera sin egen syn och uppfattning om det här, det gör att man faktiskt bryter ner hela det flera tusen år långa kunskapsprojekt som vetenskapen är. Alltså det är en kollektiv ansträngning tillsammans där individer kan bidra på sitt sätt men kommer hela tiden ifrågasättas utifrån vad man faktiskt har åstadkommit. Så här är det alltså något oerhört farligt som är på gång. Sen har jag en analytik också här. Det var väldigt intressant det som Sabine beskrev, men och sympatiskt också på många sätt. Men samtidigt så börjar fundera lite grann över var kärnan finns i det hela. Jag får intrycket på något sätt då att de här teologiska resonemangen, att det här att man, som du förstås då korrekt beskriver, att beroende på vilken övertygelse, vilka teologiska slutsatser man drar, så kan man forma ett samhälle som fungerar mer eller mindre väl. Och då får jag intrycket av att det du ser som din roll och kyrkans roll, det är att på ett pragmatiskt sätt då hitta fram till levnadsregler som fungerar och ge upphov till ett bra samhälle. Men där i verkar det inte finnas. Jag saknade där just någon indikation på att du menar att det finns någon objektiv metafysisk sanning någonstans där bakom. Jag fick ett intryck av att det inte fanns där. Sabina får repetera på det sen då. Jag vill bara understryka det Ulf säger, att för det pratas mycket om expertisens död nu. Och jag brukar säga att expertisens död är kunskapens död. Och skälet till det är just att kunskap, den mänskliga kunskapen, är väsentligen social. Djur, avancerade människor, de får all sin kunskap från det de ser och känner och upplever själva. Det blir inte så mycket mer det heller. Men den mänskliga kunskapen, den får vi i största utsträckning, nästan allting jag vet jag tack vare andra människor. Människor som är specialister, det behöver inte bara vara forskare, utan det kan vara en trädgårdsmästare och en bilmekaniker, en elektriker, en jurist, en läkare. Människor som har specialiserat sig. Och det här är, vi har en arbetsfördelning i det mänskliga samhället, det var så den mänskliga kulturen uppstod. Det betyder att vi har också en arbetsfördelning vad det gäller kunskap. Tack vare den arbetsfördelningen så ackumuleras kunskap från generation till generation. Varje ny människogeneration vet otroligt mycket mer än den tidigare. Så är det inte med djuren, de är totalt still, även de mest avancerade människorna. Och den här ackumuleringsprocessen, det är en effekt av att vår kunskap är väsentligen social. Om jag då börjar tro att jag kan bete mig som en apa och hitta på och få kunskapen helt och hållet själv om allting, då är det slutet på vår civilisation. Faktiskt. Sen var det kanske en bra idé när det gäller den religiösa övertygelsen att hitta det inne hos sig själv då. Att hitta grunden i det, inte hos påven och kyrkans makt och sådär, utan i den religiösa upplevelsen. Reformation vad det gäller religion, det kanske var ett stort steg framåt, jag är inte religionsexpert, men vad det gäller kunskap för största allmänhet är det en katastrof. Min poäng var ju bara mer upp reformationen, inte att det var ett bumsigt framsteg, utan vad jag försöker säga är att det här självklara tolkningsföreträdet som prästen hade ifrågasattes, så att säga.
Och jag menar att det vi ser idag på många områden är just att tolkningsföreträdet ifrågasätts. Sen finns det, menar jag, precis på samma sätt som ni är inne på, en gräns för hur långt man kan gå åt den, så att säga, om man skulle kalla det då för epistemisk egoism. Därför att det är ju inte bara så att det är naturvetenskaper, utan om jag ska ta med bussen till Stockholm så måste jag kanske lita på lite information som står här och av. Så det är ju hela vårt samhälle som Åsa inne bygger ju på att vi också litar på varandra. Men det är någon slags skillnad mellan att bara ta någonting, alltså vi har rört oss från en mer kollektivistisk uppfattning och där man har velat kanske plocka bort vissa delar, men naturvetenskapen behöver inte vara med i det här spelet, den får vara som en aktivitet, men jag tycker med scen en strömning, en tendens att folk själva vill liksom, ja, de tar in vad läkaren säger som evidens, som de låter vara med i sin bedömning av hur de ska uppfatta vilken behandling de ska utsätta sig själva för. Och i det sammanhanget kanske lite annorlunda, för det är deras egen kropp det handlar om. Och kanske det ändrar, så att säga, reglerna lite grann. Men det är någonting som händer i kulturen. Och det är liksom, det är, allt jag försöker säga, det behöver inte uppfattas som att man är mot naturvetenskap eller värsta relativisterna. Men det är någonting som händer epistemiskt i samhället idag. Och det får man liksom, som naturvetare får man nog lära sig leva med det. Och då går man inte att säga att ja, men naturvetenskapen gör och säger och vi jobbar ihop. Ja, men det är inte det inte handlar om. Och det är ingen disrespect mot naturvetenskapen. Men det tycks vara så att en sån här attityd breder ut sig. På gott och ont. Jag tror man vinner vissa saker och man förlorar vissa saker. Jag tänker, för jag förstår ju rätt, så upplever att det jag har sagt på något sätt skulle motsäga att det skulle finnas en metafysisk objektiv verklighet där ute. Ja. Ja, exakt. Och jag tycker oftast det är ganska lätt att prata i bilder. Jag vet inte om du har svarat mig på din fråga. Jag har två bilder. Första kommer från den förre domprosten och biskopen i Stockholm, Karin Krok, som sa att, och det är två ganska makabra bilder, men oftast de som är mest målande. Men om jag går ut i en skog alldeles ensam och trillar ner i en, låt säga, ett kärn med is på och trillar ner i en vak, så ropar jag på hjälp, även om jag vet att ingen hör. Alltså jag behöver rikta mitt rop, min maktlöshet, min vanmakt, min hopplöshet. Det är inte för att jag tror, jag kanske vet att det är flera mil till närmaste hus, det är ingen som kommer att höra mig, men jag måste ropa. Och jag tänker att, jag brukar ibland använda den bilden om jag ska ha fyra barn, om jag sitter i ett flygplan och piloten skulle säga, ni kommer nu störta, inte vet jag vet. Om de säger så, men låt säga det. Vi kommer störka, det finns ingen chans, motorerna har lagt av och så vidare. Nog 17 kan jag tänka mig att jag skulle hålla om mina barn och ropa, gode Gud hjälp oss. Även om jag inte, då är det fullständigt oväsentligt. Jag tror inte att någon yttre makt kommer och ska sätta igång motorerna eller får planet att lyfta med en. Men jag måste ropa ut min där jag är just nu, min vanmakt på något sätt, eller mitt hopp, vad det nu handlar om. Det är för mig den närmaste jag kan komma just nu, och jag vill inte använda ordet, jag tycker vi är så fast i språket med objektiv metafysisk verklighet, men min hopp om att det finns något annat utöver min egen förmåga. Snarare så, för att vi är ju begränsade som människor. Så med det vill jag också säga att det är så mycket man kan säga kring det här med att kärnan i vad kristen tro är, det är naturligtvis bottnar i en etik, en kristen etik, hur vi behandlar vår medmänniska, men det är också mycket mer. Så, men en viss praxis för att bli trovärdig tror jag är oundvikligt. Liksom. Måste bottna i en sån praxis, men det är också mycket mer kring hur jag väljer att varje dag se på min relation med omvärlden. Och återigen, för att avrunda med, vad är Gud? Om ni frågar mig rakt ut, tror jag att det finns en Gud där uppe någonstans uppe i himlen, pekar man ju lätt uppåt. Nej, vill jag ju säga, naturligtvis så. Men vad menar du med Gud? Alla samtal man har kring Gud är ju dialoger. Liksom, vad är din... Och det kommer ju oftast tillbaka till erfarenheter och upplevelser och... som väldigt sällan hamnar i säkra svar. Jag kan ju säga att jag vet att det finns en Gud. Men den förvissningen i en vidare förklaring bottnar nästan alltid en erfarenhet av att vara buren av någonting större eller någonting som är utöver min egen begränsade förmåga. Och där är jag tillbaka i flygplansbilden, liksom, att det spelar ingen roll om det finns något där uppe. Det är liksom oväsentligt i sammanhanget. Det väsentliga är att jag får
få rop på något att rikta mitt rop. Och där tycker jag, jag tänker det här med auktoritetsstöden i talen. Vi pratade senast igår i prästarbetslaget att institutionen kyrkan har kanske en viktigare roll idag. Vi behöver våra fall. Det är så paradoxalt där att samtidigt som många gränser luckras upp och identiteter luckras upp så söker ju människan ut sitt vaks för rötter och vill veta vad som är fast och vad som är svenskt, vad som är kristet. Liksom att det är en paradoxal rörelse som pågår. Och jag tror absolut att kyrkan kan fylla en stabiliserande funktion i allt det här. Absolut, när vi har vårt altare, vi har det här korset, liksom, då står vi för någonting. De står för en riktning. Men naturligtvis inte liksom sanning i bemärkelsen att det här glaset står här, utan det är vår död. Jag vet inte om jag... Okej, den här tråden skulle vi med glädje kunna fortsätta att följa här under lång tid. Men jag vill delvis byta spår nu. Därför att, som jag var inne på i början, så är ju religioner inte bara fråga om tidigare inre upplevelser och så vidare, utan religioner är också i högsta grad politiska fenomen i dagens värld. Och man skulle kunna tänka sig då, som sagt, när vi har en sån här livlig upplossande debatt om just sanningsfrågor i offentligheten, att man också skulle se förnyad kraft i religionsdebatten och frågan om hur vi påverkas av olika religioners anspråk på sanningen. Det finns ju väldigt många exempel på hur religion och politik, hur det mötet blir väldigt inflammerat och farligt och inskränker mänskliga fri- och rättigheter i många avseenden. Vi ska inte fastna i de exempel, för det är det som det här samtalet rör, men jag är nyfiken på hur ni tänker kring den här frågan. Alltså, talar vi tillräckligt mycket om dessa religiösa och samtidigt politiska fenomen och problem? Mitt intryck är att den debatten är ganska frånvarande trots att vi har en förnyad sanningsdebatt. Så vad tänker ni? Ser ni den debatten komma tillbaka? Om inte, vad tror ni att det beror på? Borde den göra det i högre grad? Vem vill börja? Jag kan ju säga bara om det här med, just jag skriver mycket om USA i min bok då. Och där är ju religionen väldigt starkt, politiskt starkt då. Och det är naturligtvis en del av den stora polarisering som pågår, det kulturkrig som pågår i USA nu. Och gör det hela väldigt, väldigt svårhanterligt. För att framförallt är den evangelikanska, det är svårt att säga, evangelikaler i USA som har varit väldigt politiskt aktiva från tid till annan och har varit mycket aktiva nu. Och man har förundrat sig över hur kan det gänget rösta på Trump, för det gjorde de ju i väldigt stor utsträckning, 80% av dem. En uppenbarligen icke-religiös, djupt omoralisk, kvinnoföraktande människa. Hur kan de göra det? Och då har det handlat mycket om att evangelikanerna har tyckt att vissa politiska frågor är viktigare än moralen hos ledaren. Till exempel har det varit abortfrågan har varit väldigt ledande för dem. Men också frågan om evolutionsteorin får undervisas i skolor och så här. Så de har hakat på vissa politiska frågor och drivit dem så hårt och fått vilja att sälja sin själ, tycker jag, för att driva de här frågorna då och acceptera den president som de har fått nu, oavsett vad han gör och hur omoraliskt det är. Det finns religiösa ledare som har protesterat mot Trump, men inte bland de grupperna så mycket. Så det där är ett exempel på den väldigt komplexa relationen mellan religion och politik som föreligger där. Jag tror vi har ju ingenting sånt i Sverige, men jag tycker det är ändå värt att reflektera. Jag tror att generellt så måste man liksom... Religiösa människor är ju väldigt, väldigt olika slag. Det finns religiösa människor, om vi går tillbaka till relativismfrågorna, så finns det naturligtvis de som omfattar någon form av relativism och tycker det är fantastiskt bra. Förra påven
Ratzinger skrev en skrift som heter Mot Dictatorship of Relativism, som man kallar det, som var emot det, så att säga. Och vi måste liksom lära oss att leva med att religion finns liksom inte i någon slags singularism på det sättet, utan människor är extremt olika och förstår sin till religiösa tro på väldigt, väldigt många olika sätt. Så därför är det svårt att liksom jobba med faktorn religion och politik på ena sidan, för det är så otroligt många citerat. Men jag tänker mig att i ett liberalt demokratiskt samhälle så måste ju alla människor, oavsett vilken livsåskådning de har, få en möjlighet att artikulera den och diskutera den. Det är ju en del av den liberala demokratins storhet. Det skapar naturligtvis också problem. Så vi måste ju också låta människor som har radikalt olika synsätt få en chans att säga någonting och finnas i den arenan. Sen finns det former av vilken livsåskådning som helst som man själv kan tycka är helt vansinniga, och det är sådana här kompromisser kan man fundera över varför en del människor gör. Men det är ju inte så att de här högerna, den religiösa högerna, är unika i att göra den här typen av kompromisser. Det gäller ju alla typer av åskådningar man har. När man väljer en politiker, en politisk parti, så kan man tycka att någon sak, någon fråga är viktigare än den andra, och så gör man det. Det är kanske inte så klokt att fatta det beslutet. Men jag tror farligt att prata om religion i singularis på det här sättet. Jag får kanske förtydliga min fråga då, om du syftade på den, som var inte min avsikt att tala om. Jag är väl medveten om att religion är ytterst mångfacetterade fenomen. Jag syftar just på de uttryck för religion som vi ser i lagstiftning och politik globalt sett, och som har en kraftigt negativ inverkan på inte minst kvinnors fri- och rättigheter världen över, faktiskt, på yttrandefrihet. Radioprogrammet Konflikt gjorde ett intressant reportage nyligen som handlade om apokalyptiska föreställningar. Och det är då inte bara IS undergångsvisionen här, utan faktiskt även det som Åsa inne på, de evangelikala kristna i USA och deras koppling till Trump och... De oroar sig inte för global uppvärmning, utan tycker det är bara ett fint steg mot apokalypsen, mot undergången. Precis, så för att inte komma till att där kan detta bli ett hinder för upplysning i klimatfrågan och även en faktor som befrämjar aggressiv nationalism. Det finns många fler exempel, så det är naturligtvis de fenomenen jag syftar på. Kan fylla på något, för att det som Mikael sa är naturligtvis alldeles korrekt, och just som du också beskrev, just att man måste göra skillnad på olika inriktningar och så. Och i själva verket är det ju så att inom religionen, på religionens sida, så är det inte relativismen som är det som är problemet där, utan problemet är väl snarare här, de fundamentalistiska övertygelserna. Och det faktum att det sekulära, relativistiska samhället står skyddslöst mot de fundamentalistiska strömningarna, eftersom just det här paradoxala då, att man vill tolerera alla uppfattningar, inklusive de uppfattningar som i själva verket drar undan mattan för det liberala och fria samhället. Och där finns det en paradox som vi... Det är inte en paradox, utan det är en motsättning som vi tydligen inte kan komma till rätta med. Så på grund av relativismens spridning i offentligheten så talar vi mindre om de här frågorna? Ja, alltså de fundamentalistiska strömningarna får mera spelrum. Och det gäller inte när det gäller det religiösa bara, utan du tog ju också upp då när det gäller klimatförnekeri och annat, vilket inte är något större problem hos oss, utan vi har kommit förbi där. Men ändå liknande idéer får lättare att stå rot, just i och med att man har den här reflexmässiga toleransen då för de mest bizarra uppfattningarna. Du har ju skrivit just om klimatfrågan. Din senaste bok handlar om detta, vilket är väldigt intressant. Och du vet också då, lär vi mycket om hur den här debatten ser ut, både i Sverige och internationellt, tänker jag. Ja, det är säkert många exempel. Ja, visst är det så. Nu, lyckligtvis får jag väl säga, så har man väl delvis kommit förbi det här, åtminstone i vår del av världen. Nu problemet med klimatet handlar inte så mycket om kanske en faktaresistens när det gäller att det finns ett problem, utan snarare då någon form av förnekelse att man inte vill vidta de åtgärder som krävs. Man förnekar inte problemet, men man förnekar att man själv faktiskt måste göra någonting. Så har det inte varit, utan problemet har ju varit större också när det gäller den här förnekelsen och faktaresistensen också i vår del av världen tidigare. Men lyckligtvis är det ju här någonting
successivt håller på att försvinna. Jag var själv på ett möte, där nu är det säkert kanske 10-tal år sedan, ett seminarium som just handlade om klimatet och viss mån också synen på vetenskap. Och där fick jag just möta den här förnekelsen verkligen, som det var så tydligt, det här känslomässiga inslaget som fanns i det hela, att det gick inte att diskutera de här frågorna utan att det var som att påpekandet att det fanns ett problem var att man, det var så oerhört personligt, det tog så personligt, det handlade som att hela världsbilden höll på att falla isär. Synen på sig själv och synen på människan och vad man kan göra, vad som är möjligt överhuvudtaget. Det vill säga någonting som är väldigt svårt att komma åt och via sakliga, rationella argument, utan det handlar om någonting annat. Men återigen, med tiden så har det här problemet nu trots allt blivit mindre, ersatts av ett annat problem. Ett problem som också handlar om en förnekelse som vi nog alla delar. Vi inser att det finns ett problem, men vi vägrar att göra någonting åt det. Mm. Tack. Nu tror jag att både Sabina och Åsa vill säga. Jag ska vara snabb. Jag hörde också det här förskräckliga när Trump bjöd in det här evangelikala kristna ovala rummet och de hade förbön. Och liksom det, första känslan är bara, hur kan man så totalt förvanska i det här fallet och den kristna religionen till ett, liksom ett totalt frångående av ansvar för skapelsen, när hela kristendomen bygger på ett ansvarstagande för det skapade. Det är så vansinnigt på något sätt, för det är så totalt, alltså diametralt motsatt effekt. Men vad jag skulle säga var att just därför tycker jag att teologin, och i mitt fall den kristna teologin, som jag presenterar, jag tycker det som man börjar se nu, hoppas jag, apropå den här offentliga debatten och där kyrkan kan vara en del av, att man inifrån kyrkan kan se, kan vara med och diskutera och problematisera. Där på något sätt har vi liksom, just om vi bara placerar religionen där ute och liksom på något sätt, alla religiösa på något sätt får stå för någon typ av fundamentalistisk, konservativ hållning som inte har att göra med det, som inte har så mycket att bidra med till det sekulära samhället, då tror jag att man är ute på fel spår. Men själva verket tror jag att man inifrån kyrkan kan, och teologin, hitta resurser till att just vara med och problematisera de här, och möta de här så förskräckliga, och som liksom den vanställda tolkningen av kristen tro. Jag menar, vi har ju kunskapsresurserna inom traditionen för att visa på att det alltid varit så här komplext. Och där vi måste liksom verkligen ta granskningen på allvar. Vad fungerar inte? Men den här menar du, varför tror du att det finns en sanning ändå om tron? Jag menar, om man skapar sig av vårt ansvar. Ja, men om vi tolkar, om man anlägger en sån befängd liksom, tolkning av hela den apokalyptiska bibliska berättelsen så som den finns i Uppenbarelseboken till exempel, till att frångå ett ansvar för världen, då är det någonting som är fel. Alltså det är precis så som det inte ska tolkas. Och de resurserna finns ju inom teologin. Och liksom, jag tycker att den här teologin är en uppgift att fylla. Det här går en sorts gräns för den teologiska toleransen då. Ja, och det är avslutet. Jag tycker det är väldigt roligt att vi har en teolog i Svenska Akademi. Jag tycker det är väldigt roligt. Och säger något kanske vår tid också. Så det är glädjen. Åsa? Jag bara hakar på det först. Det är klart, de evangelikaner, de når ju inte liksom de akademiska, ostkust, lattedrickande, liberala, de kan ju inte nå, så att det är kyrkan som måste ta ansvar i det, och vissa har gjort det också, så det är en bra poäng. Men det här med klimatförnekande, det är ju så otroligt klassiskt exempel på precis det där, när man på faktoresistens, när man har en övertygelse, som man gör det till en väldigt central del av sin identitet, vi ifrågasätter klimatforskning och sådär. Kommer någon då ifrågasätter det, då känns det som hela världsbilden hotar, och då blir det så oerhört känslosamt. Och jag ska säga det, det har inte än så länge varit ute en enda gång föreläst, och det har blivit väldigt bra gånger nu, som jag inte fått ett argt mejl från en klimatförnekare efteråt, eftersom jag använder det som ett exempel som faktaresistens. Så det är inte slut. Det är inte slut, det kan jag säga. Och jag skulle vilja inflika också i här sammanhanget, det kan vara bra att tänka på det. Om man råkar ut de här situationerna med en människa som uppenbarligen liksom inte tar till sig fakta, så visar ju all forskning att det sista man ska göra är att gå igång på känslor. Det är ju ens reaktion att bli väldigt arg. Men då gör man bara saken tusen gånger värre. Det finns mycket experiment runt hur man kan nå fram när en person inte vill ta till sig fakta.
Och att nå fram kräver till exempel att man får börja med att försöka hålla med om någonting som den här personen tycker. Säga, jag förstår det, jag förstår att du tänker så här. Försök ta in någonting av den personens perspektiv som är vettigt. Sänk känslonivån och försök nå fram på det sättet. Det går inte alltid, men det går inte att göra på det sättet. Så min instinkt är att gå ut och slå ihjäl. Det är ingen bra instinkt. Okej. Vi ska strax i utrymme för ett par publikfrågor. Men det finns faktiskt en fråga till som jag tänker att du åtminstone kan hinna snugga vid. För även om den är enorm, liksom alla frågor vi har talat om här, så går det att säga någonting kortare hållet, tror jag, om den. Det talas ju väldigt mycket om ett behov av dialog mellan vetenskap och religion. Citerar du att jag nämnde av Singularis som tog sådana här sammanhang. Tror ni på en sån dialog och vad ska målet med den i så fall vara? Jag tror inte på en sån dialog, säger jag då lite provokativt. Nej, jag tror inte på en dialog mellan institutioner på det sättet. Det vill säga vetenskapen som en monolit, som en institution som ska gå in i en dialog med kyrkan som en monolit, som en institution. Det tror jag är fel. Det finns många olika skäl till varför det skulle vara olyckligt. Däremot så tror jag alltid på dialog mellan individer. De här individerna, det kan vara forskare, det kan vara en sådan som har en ateistisk religiös åskådning utan alla möjliga olika slag och i kombination också. Så en dialog mellan individer i en mängd olika sammanhang, som till exempel här eller andra sammanhang, det tror jag på. Men inte en formaliserad dialog mellan institutioner. Det tror jag inte alls på. Ja, alltså det är inte säkert att den kommer leda till någonting alls som går att mäta, utvärdera och sätta siffror på, utan vad som händer är att de här individerna eventuellt och själva blir berikade av det här på något sätt och sen kan gå vidare och få några idéer eller förändra sig på det sättet som de agerar i olika sammanhang. På samma sätt som det här samtalet här i för sig, det är en del av ett projekt där, så ni kanske kommer att utvärdera det, jag vet inte, men återigen, alltså det är den vanliga mänskliga samvaron, att man är nyfiken, att man vill lyssna till andra som har andra åsikter och utbyta dem och gå vidare. Den typen av samtal ska ju i alla sammanhang uppmuntras. Och kanske finns det särskild anledning att uppmuntra den typen av samtal nu och här i vår tid. Så kan det vara, men inte som en dialog mellan institutioner, för att det fungerar inte. Alltså, människor är för skilda i sina olika uppfattningar och idéer, så att det går inte. Vem ska gå ut och företräda monoliten vetenskapen då i ett samtal med en biskop eller påve? Det faller på sin egen orimlighet. Men hela projektet Cusanus har ju detta som ett viktigt syfte. Att just... Ja, jag går in i det här som individ. Ja, jag förstår. Men då, om jag får det rätt så tänker du att det är inte en fråga om att någon part ska övertyga den andra. Så kan det naturligtvis definitivt vara på individnivå. Olika individer kan gå in i det här med en vilja och önskan att försöka övertyga, och det kan vara positivt alldeles oavsett om man lyckas eller inte. Det finns inte några allmänna, men om man fortsätter bara, om det finns några allmänna regler för det här. Men däremot, återigen, alltså, det här att det ska bli någon slags kamp eller strid eller någon förhandling eller någonting mellan två institutioner. Nej. Jag tror inte på det. Jag håller väl med i princip. Jag tycker inte att det finns så många dialoger man inte ska föra, inte ens på individnivå till exempel, mellan evolutionsförnekare och biologer. Det är som att ha en, det är som så kallad falska balans. Den typen av diskussioner ska man inte föra. Men existentiella frågor, visst. Absolut, det finns massor med frågor vi människor behöver prata om hela tiden, där man kan få insikt från människor som har en helt annan bakgrund än man själv har. Men inte de här faktafrågorna. Där tror jag inte mycket på en dialog. Jag håller helt med om det. Vad säger Mikael, som har ägnat dig mycket i forskning just åt frågor om den här typen av dialog? Ja, precis. Nej, men jag tror att det är viktigt att man tänker sig att om man vill försöka få en fungerande livsåskådning och se sig själv och ha en slags världsbild, då behöver man ta in olika saker. Och två viktiga aktörer i det sammanhanget är ju traditionella religioner av olika slag och vetenskap, naturvetenskap och samhällsvetenskap.
och i det sammanhanget så är det väl önskvärt att man som individ eller som grupp, om man så vill det, går in i en diskussion. Och en dialog blir det väl förstås bara om man tänker att man skulle kunna lära sig någonting av varandra på något sätt. Annars är det kanske inte möjligt att bli en dialog. Så jag tror absolut på en dialog. Och det är också viktigt då att försöka vara klar över att man kan missförstå sin religiösa tro på samma sätt som man kan missförstå sin vetenskapliga grundhållning. Det är ju inte särskilt ovanligt att vi hittar en del naturvetare som bakar in en form av ateism i sin naturvetenskap. Och då blir det ju naturligtvis stora bekymmer, inte minst då för troende människor i USA. Och då kanske man just får ett förnekande av evolutionsteorin alldeles i onödan. Och sådana saker tror jag en sån här diskussion kan lösa upp. Jag håller med, det är klart att alla flesta möten sker, nästan allt sker ju på individnivå. Däremot tänker jag, i förlängningen vad du sa, hur man ska möta någon som har åsikter, man som man kan tycka då till och med emotbjudande och svåra. Hur pass långt är jag personligen beredd att gå i möte med någon annan? Jag tenderar själv alltid att när jag ordnar seminarier, liksom, att jag bjuder in folk som jag tycker är spännande och kan tänka reflekterande och fritt, som jag på något mer eller mindre liksom, håller med, så att säga. Men sen finns det ju så många människor som jag inte håller med och som jag kanske är rädd för, och är beredd att ta den risken i mötet. Det är mer, jag är inte färdig alls där, men jag tänker hur vi står inför det idag i vårt så kallade polariserade samhälle. Att hur ska vi skapa sådana arenor av extremt oliktänkande? Hur gör man det på bästa sätt? Och vilket ansvar har vi? Och vem ska ta det ansvaret? Och hur hanterar vi det bäst? Jag har inget svar, men jag tycker att där står jag själv i mitt tänkande. Hur gör vi? Hur kommunicerar vi med den andra? Tack. Jag tycker att det är otroligt intressant och givande att lyssna på er. Verkligen.